Jag fick höra under ett besök hos kvinnojouren i Lund att det tar i snitt 7 lämningsförsök innan ett offer lyckas gå från den som misshandlar. Att ta klivet ut innebär ofta livsfara och kräver ett stort mod och en stor famn. Den famnen är hos er, Sveriges kvinnojourer, som fångar upp våra mest utsatta. Vikten av ert arbete kan inte sammanfattas på en minut, men ni ska veta att jag och Centerpartiet är med er i kampen för ett tryggare och mer jämställt Sverige. Stort tack för ert arbete.